God morgon, god morgon. Det är the 4th of July. Yay! Hon är strax 9 klockan. Vi går nu här i High Sierras mellan Mather Pass och Pincho Pass. Jag ska visa er. Vi började att bestiga Mather Pass idag. Det är den lilla sänkan ni ser där. Den ligger på 3600 meter, va, Gunilla? Nej. Nej. Jo, 12 000 feet, ja, ungefär då. Och nu är vi på väg ner i dalen här och vi ska ju även köra Pincho Pass idag. Idag är det Dos Pass. Dos Passus. Dos Passus. Och det är ungefär lika högt som Mather. Vi stör oss lite på att de här passen bara är uppkallade efter män. Så nu har vi bestämt att Glen Pass som kommer imorgon, det är efter Glen Close. Det tycker vi känns bra. Men ni ser, det är vackert. Vi traskar väl på lite, eller? Det är jättevackert faktiskt. Jättefin stig här innan vi kommer. Vi mötte Gunilla, pratade precis med en amerikan som sa att det kommer bli väldigt mycket mygg här nere i dalen sen bland alla träd. Det är helt annat. Det är inte alltid jag förstår. Jag tror det var så. Many bugs among the trees. Ja, vi har för övrigt träffat en engelsman idag som är född i Göteborg, alltid något. Nej, vi har ju bestämt här nu då från VVR där vi hade vårt sista resupply. Och vi har bestämt härifrån att vi ska försöka gå till Kennedy Meadows. Så att vi slipper gå ut och handla mer mat, och där har vi lite tajt med mat. Så att det kanske kommer bli några dygn här som blir lite jobbiga. Men det är inte det som avgörande för att vi inte går upp på Mount Whitney. Nej, för det har vi förresten. Ja, det har vi också förresten bestämt att vi inte ska göra. Så vi är inte med mat på rikt att göra. Nej, vi är ju inte så toppkåta. Utan vi vill ju, egentligen vill vi helst att det ska se ut så här som det gör idag. Men ja. Nej. Som sagt, det är fint. Och vi hoppas som sagt att vi klarar de här. Vi räknar med att vi ska vara inne på lördag i Kennedy Meadows. Helst då innan de stänger restaurangen så vi kan äta lite. Vi har eventuellt date med Ranger. Ja, vi har eventuellt date med Ranger faktiskt. Känns lite stort faktiskt. Japp. Vi får väl se hur det blir. Vi har jättedålig mottagning här nu så vi har liksom inte... Vi har inte kunnat kolla av mejlen. Men vi är vid gott mod. Och det här kommer ju läggas ut när vi får mottagning. Så då har vi väl förmodligen redan hunnit några dagar till. Men jag gör väl en avslutande liten rundning här. Så får ni se hur vackert det är. Vink, vink. Vink, vink. Chip och hej.